Men Jocke, du bor... Ett lag i ettan. Jocke, du kan ju bara använda dina cash och köpa in er. Jag är inte här. Nej. Är du med mig här borta eller? Kom. Jävlar, jag tänkte one shot ifrån crack. De var på baksidan och han gav dem. Down en utav. Det var en fucking camper. Okej, det där var lite sjukt. Där var han. Ja, du... Jag blev jävligt surprised av honom. Jag kör idag, så jag inte testat. Sjuker du vid det? Okej, ja. Jag tror han var fattig. Ja, verkar det nästan. Jag är ju sinnessjuk. Bråka inte med mig. Åh, oh, han är ju här! Vilken jävla lurig! Ja, vad fan så... Jävla råtta! De pushar våran load och kade en. Har du vision på dem eller kan inte säga? Nej, inte jo, jag har... Det känns som att alla står bakom samma bil. Eller samma... Han är i trucken, En är där också. Nej. De vart inte lite rädda, nej. En droppar in här. Hook! Det är du som håller på. Fan, man får ju tillbaka sina grejer rätt snabbt. Ligger inne på rönd. Restock. Ja, jag var sjuk. Cracka en, uppe. Måste plöjta. Ger han mig. Cracka den till. Jag är typ här. Cracka en till. Wipa en. Okej, det är de ovanför oss kvar. Ja, toppröd. Två pers. Nej, så måste jag ta på mig gasmasken precis. Nej. Fan. Ska du göra något där nere, eller? Han hade ställt förresten andra snubben. De sitter, båda sitter på taket. En verkar vilja hoppa ner. Vad gör du? Har du lagt ut, ja, eller? Ja, alltså du, jag väntar på att de här ska... Nej, fan! Jävla fallskärmjävel! Du borde ha self-res, Eller? F. Nej. Upp i taket, Vivre! Upp i taket! Ja, Det var inte det där en träff. Han har också sniper nu. Vart är han? Samma som fått, typ, nice. Så jävla viktigt! Så ja! Bam! Nice. Dos machos in a row.